Overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. När det gäller bromsbackar så är det många som fuskar med underhåll av ja, allting. För det är mycket mer rörliga delar i trumbroms än där på skivbroms. Därav ställer det större krav på att allting rör sig lätt och smidigt. Och det är många verkligen fuskar med att smörja alla rörliga delar. Samt till att ytorna är fria från fett och rost. Och detsamma gäller även i hjulen inuti trumman. Så att jag har nya belägg som jag ska montera på den här. Så jag ska visa hur man plockar isär och smörjer upp delarna här. Så att det här är till Honda MT50. Så att enklast med det här är bara dra lite ut och sen viker upp den. Så är den loss. Och så där. Inga problem. Kan vi göra samma på andra. Lite ut och så viker vi upp den. Så. Kommer beläggen bort. Nu ser hur smutsiga och skitiga de här är. Här inne är fett till matningen, till hastighetsmätaren. Så att jag ska ta och göra rent de här. Sen plockar vi även bort de här rörliga axlarna. Kan göra det direkt.
bara försiktigt bända upp det lite. Kanske behöver fullt med skit där. Så. Sen har vi den här slitagevarnaren. Så en liten packning här under. Eller vad ska man säga? Det verkar vara någon fiberduk. Så är det bara dra den här. Rakt ut. Samma sak med bakbromsskydden. Även den har en sån här slitagevarnare där. Så, och den lös. Så har vi även den här slitagevarnaren. Så har vi fiberduk där också, ser jag. Följer inte riktigt med upp. Kanske lättare. Så. Där fick vi ut den. Så nu är det bara rengör de här. Noga med att göra rent inne i hålet här. Med all smuts och skit. Sen har vi axlarna. En lång och en kort. Till att få bort all smuts i splinesen där. Stålborsten är bra för att göra rent splines. Då är bromssköldarna rengjorda. Och nu ska vi montera axlarna. Och jag använder lite fett på axeln så här, så att det rör sig fint. Det här är vanligt kullagerfett. Och sen trär vi i den här. Och det är viktigt att all det blir en fett som trycker ut här, att man torkar av det. Här finns det risk att det kommer på risk att komma på bromsbackarna. Och då har du noll bromsförmåga. Kan vi göra samma med den andra. Ta lite fett där. Så trycker vi in lite här.
torka bort överflödigt fett. Tänk på att de här bara kan sitta åt, alltså de kan sitta åt båda hållen. Det finns en liten grej här för slitagevarnarna sen. Sätter du något andra hållet, då blir det mot fel håll. Så att se till att det pekar mot hålet där för bakbromsen. Och för frambromsen gäller samma sak. Kan bara sitta åt ett håll. Alltså, du kan ju montera något där med, men då blir slitagevarnarna fel. Sen ska de linas så där. Fast beläggen kommer ju på där. Och här har jag ett par nya galferbelägg. Jag ser att jag inte är fet om fingrarna när jag ska ta på dem. Jag vill inte ha fett på, ja, vill inte ha fett på bromsytan. Det är samma fram och bak, så att jag har två förpackningar här. Så kan vi jämföra tjockleken på nya och gamla. De gamla var inte så slitna faktiskt, men det är mer belägg på de nya. Så att enklast nu ska ju vara så där. Tar ju fjädern, sätter där. Och den under. Samma sak här. Kan vara lite pillet. Så. Sen tar vi ytterst lite fett på den här pinnen. För att det är också en rörlig del. Sen tar vi även lite fett. På den där. Ytterst lite. Så tar vi dem där. Sen viker man ner dem. Så, nu sitter den där. Sen, samma princip. Viker vi ner. Lite högre upp. Och lite bråkig. Så. Den. Så. Nu sitter den där. Då vänder vi på dem. Ska montera bromsarmarna. Och det satt ju två fiberpackningar, eller vad man ska kalla det. Jag gjorde rent dem med lite VD40. Det funkade faktiskt bra. Så sätter vi på dem. Som jag nämnde tidigare så finns det ju, ja, en extra, det saknas en liten splines där. Och i slitagevarnarna där finns det en bit som också saknar en splines. Svårt att se där. Så att den här kan ju bara sitta på ett sätt. Så. Sitter den rakt där. Samma med bak.
Var också där att det saknas en bit. Så att den sätter vi på rätt sätt. Så. Så att nu sitter slitagefanarna på korrekt markering. Då ska vi montera bromsarmarna. Och här ser ni, finns en liten markering. Finns en markering där. Den ska matcha mot den. Så försöka sätta dit den så gott man kan. Ska vi ta knacka lite. Så. Nu skruvar vi åt den. Samma på den här. Fram. Också en liten markering. Och där har vi också en markering. Då sätter vi dem mot varandra. Ta och knacka lite. Så. Och så skruvar vi fast den. Då var man klara. Ja. Om man vill kan man fylla på lite fett. Det är hastighetsmätardrivningen här nere. Ser man hur det rör sig. Lätt och fint. Fjädrar tillbaks. Hur bra som helst. När det gäller trumman är det viktigt att se till att inte en massa rost, fett, vatten, allt möjligt, fukt eller skit där inne. Det är viktigt att det är rent, fint och runt. Nu är det svårt att se om det är runt, om man inte riktar upp och mäter, men så att som en vanlig svensson är det svårt att göra det. Och sen kan det även vara en slitkant här. Den här har en ytterst liten slitkant. Men slitkanten, den kan göra så att trummarna blir svåra att demontera. Alltså, just på moppen är det inget större problem, där det inte är en automatspännare. Men på bilar så spänns den ut automatiskt och till slut kliver man ju under slitkanten. Då blir det jättesvårt att demontera, men på just moppar så finns det ju inga automatspännare, så att det är inget större problem. Men nu när jag har nya belägg så vill jag ha en ny slityta här inne. Så att jag tar lite sandpapper eller smärgelduk och slipar till där inne helt enkelt. Just det här är 240 i grovlek. Så det är bara att slipa bort kanten här. Och vill man få den här rund, alltså helt rund, då får man sätta upp den i svarven. Och jag har en svarv, men den är inte så stor så jag tar hela hjulet. Så att då måste jag ta bort alla ekrar, men inget jag kommer göra nu. Den var mycket bättre skick. Sen när den slipar klart så är det bara rengöra ordentligt. Jag rekommenderar bromsrengöring. Då var trummorna rengjorda och sen är det bara
montera tillbaks sköldarna. Då ska vi byta hjullager i både fram- och bakhjulet på Honda MT50. Och det är relativt lätt, så det är bara följa det jag gör. Här har vi någon radialtätning, packbox. Det är bara vända ut den sådär. Går nu fint. Har lite lådor att lägga alla grejer i. Så det är bara att ta en lång skruvmejsel. Och här inne sitter ett rör. Och då får man försöka vicka på röret så att lagret, man kommer åt att knacka på lagret inifrån. Så är det bara att ta en hammare. Slå till. Så tar lagret ut. Nu är den här lagersidan ut, så det är jättelätt att få bort den där inne. Bara ta mejseln igen. Och knacka ur den. Så får lagret ut det. Framhjulet. Så. Och det är lagret ur. Så är det ett distansrör där i. Sen blir det lätt och slut det sista lagret. Så, och det är lagret ut. Så är det bara rengöra. Gammalt fett och skit. Också viktigt att kolla så att allting är helt, inga sprickor, inga bitar som saknas. Så att ytan är plan och fin. För lagret får inte ligga löst. För då kan det snurra i godset och då slits det upp. Så att det måste sitta fast ordentligt. Då ska vi montera nya lager här. Jag har ett spridande snitt här. Det är ett, får se, 6301, 2 RSH-lager. Och här kan man göra på olika sätt. Man kan värma upp allting och bara lägga i lagret. Men jag brukar bara knacka i dem lite försiktigt. Det viktiga är att man hanterar lagret försiktigt. Nu när vi ska knacka i den här, så knacka bara på ytterringen. För knackar ni på innerringen, då kan ni skada lagret. Så att vi kan ta hammaren lite försiktigt. Knacka på yttre lagerbanan. Sen kliver den sakta men säkert neråt. Om ni hörde det, neråt. Nu börjar de komma lite för långt ner för att jag ska kunna komma åt ordentligt. Nu får jag ta ett don.
och slå försiktigt tills han går hela vägen ner. Man hör när han går i botten, det blir en annan klang i tonen då. Nu är ni i botten. Så då vänder vi och gör på andra sidan. Och nu en viktig grej. Får inte glömma distansröret här inne. För om man inte har det, om man drar åt hjulaxeln, då kommer lagren spännas in mot varandra. De kommer nötas ut på nolltid. Så att distansen är i, superviktig. Det läggs bara helt enkelt så där i. Man kan ju försöka centrera den över lagret där nere. Så tar ner lagret. Gör exakt samma sak. Knackar ner lite försiktigt. Som sagt, viktigt att man knackar runt. Det är inte allting på samma ställe, för då går det i snett. Om går för långt ner, får jag ta donet. Försöker se till att röret där nere blir centrerat. Så kan vi montera tillbaks. Det här är det gamla packboxen. Bara försöka knacka i den försiktigt. Den är rengjord nu också. Framhjulet klart. Gör vi samma princip på bakhjulet. Såg ni hur lätt den gick ner? Så där ska det inte vara. Då blir det risk att han går runt så här och det sliter upp. Så det vi kan göra, som jag, om du har så här nu, då måste du tyvärr göra så här. Jag har lite lagerlåsning här. Tar vi på lagret. Det här måste du göra, för annars kommer du skada navet.
Så. Se till att sen lägga i den. Vart det kladdigt. Så får man låta det härda. Ser igen, du måste köpa någon lagerlåsning om man går så där löst. Annars kommer allting gå sönder. Blir hela hjulet blir skrot. Så att det var lätt att montera, men det är för löst. Men den här låsningen, det funkar skitbra. Det är alldeles för glappt. Du kanske får svarva upp, montera ett större lager. Eller sätta in distansring. Svarva upp ännu mer, sätta in distansring för att matcha det här lagret. Möjligheten är oändliga. Man kan göra som man vill, men bara det funkar. Och då tar vi baksidan här nu. Nu får vara försiktig så inte lagret där nere ramlar ut. Och glöm sen inte distansröret. Jag satte ni dubbla lager här för att öka förstärkningen. Man har mycket effekt på bakhjulet. Så att den här fick nu inte plats. Men det går ju tjuta med eftersom det är skyddat så här. Och det är många hojar som inte ens har sån här original. Så att får du plats att montera, gör det. Jag kör nu med dubbla lager. Den här får inte plats. Det kvittar. Men nu är det bara att montera tillbaks grejerna på hojen i omvänd ordning som du tog bort det.